Hej, Krille heter jag. Emily. Jaha, välkommen. Du har tagit dig ut här också. Ja, och du med. Ja, ja. Jo, jag gillar naturen, det har jag alltid gjort. Ja, har du varit här i Vikparken förut? Ja, inte ända fram här faktiskt, det är första gången. Ja. Men däremot har jag varit i själva slottet och jag har varit inne i slottet och så vidare, det har jag varit. Ja. Men jag har aldrig åkt så här långt förut, men nu går det ju åka med pärmon här så att då tog jag mig hit. Ja, för nu idag så är vi ju vid handikapparkeringen som ligger lite mer mitt inne i parken. Då tror jag vi ska gå åt det här hållet då. Längs, det finns en stigslinga här som heter Genvägen. Den är 1,2 kilometer. Känns det lagom? Ja, den här går bra många fler kilometer. Det den gör fart. Det, ja. Nu ska vi in här. Ja, okej. Okay. Och då är frågan, om du skulle komma här själv, skulle du kunna ta dig in här då? Vi provar. Antingen så går det eller så går det inte. Sida jo, det var bara petan. Jag trodde att det var låst, men då... Ja, nej det är det inte. Det är mer... Då var det ingen fara. Det var så lätt som helst. Den var inte tung heller. Så. Nej. Här har de ju, gjort i ordning en slåtteräng som de slår varje år. Ja. Mm. Det är otroligt mycket blommor. Ja, men det kan man ju göra för att växtligheten blir ju bättre. Ja, precis. Här står att det ska växa kungsängsliljor här. Kungsängsliljor? Ja, ser du något det sådana? Är nog inte helt omöjligt att... Nej, men de borde ju blomma nu. De har ju börjat där nere i Kungsängen i alla fall. Ja, att blomma, precis. Men det är ju härligt. Ja. Man känner ju dofterna, vet du. Bara dofterna verkligen. Så känner man att man är ute i skogen. Ja. Den där eken var ju fin också. Ja. Vilka härliga ekar. Ja. Ja, det här är ju verkligen. Det här är ro för själen. Ja, men visst är det. Det är ju inte för inte man pratar om naturens läkande kraft. Det är ju något speciellt att komma ut så här. Verkligen. Nu börjar det bli dags för lite fika, tycker jag. Ja, du tycker det, va? Känner du dig fikasugen? Ja, du låter i alla fall mer desperat för varje minut. Jag gör det, ja. Ja, men det är, fika tycker jag är det viktigaste när man är på utflykt. Ja, det kommer man väl ihåg när man skulle göra det på utflykt, jag tänkte här. Lite bullar. Jag tog med mig badkläder. Ja, tänker du bada? Vi får väl se. Ja. Nej, nu för tiden vill jag ha 34 grader i vattnet. 34, riktigt så varmt är det nog inte här. Det är nog inte det, nej. Jag förstår det. Här var det skönt, hör du. Vad sa du? Här var det skönt. Ja. Mm. Ja, här är ju lite grann kvalka här. Så. Ja, precis. För varmt i solen. Mm.